Trots misstankar om brott, Ramos i skolan får drivas vidare. Det var den 27 oktober som Skolinspektionen beslutade att dra in tillståndet för Framstegsskolan i Göteborg. Detta efter allvarlig ekonomisk misskötsamhet, brist på kontroller och tillsyn i verksamheten. Förvaltningsrätten häver nu Skolinspektionens beslut om att stänga Ramos i skolan, rapporterar Dagens Nyheter. Det handlar främst om att det inte finns tillräcklig kontroll i ekonomin. Det handlar om stora belopp under lång tid och det är så allvarligt att vi måste återkalla tillståndet, sa Johan Kylefelt på Skolinspektionen i Göteborg då till Dagens Nyheter. Styrelsen för föreningen Framstegsskolan överklagade beslutet och nu har förvaltningsrätten gett dem rätt och föreningen kommer nu tillfälligt att driva skolan vidare. Föreningen bakom Ramos i skolan har enligt Skolinspektionen under 2020 och 2021 fört över 9,5 miljoner kronor till ägarbolaget bakom den då nedlagda Vetenskapsskolan och numera Safirskolan. Den tidigare rektorn och för detta moderata riksdagsledamoten Abdisak Waberi står åtalad för att ha förskingrat 13 miljoner kronor som var avsedda till skolan. Pengar har bland annat förts över till ett islamistparti i Somalia som Waberi leder och har finansierat dyra utlandsresor och besök på porrklubbar. Egyptologen Samer Egyptson är starkt kritisk till att skolan får drivas vidare. Jag är väldigt ledsen och orolig. Det här är förfärligt och för varje dag de styr de här skolorna kommer vi ha problem med barnen och i framtiden. Vad vill ha vi för pojkar från de här skolorna när de är färdiga? Ska de gå och trakassera på tjejerna eller gå på sexklubbar som deras rektor gör? Finska brödraskapet är hatisk mot liberal demokrati, är hatiska mot jämställdhet och de har ingen respekt för religionsfrihet eller yttrandefrihet. De är taktiska fram till den dagen de har majoritet eller att de har makten. Och då visar de den islamistiska värdegrunden som bygger på sharia och Koranen. Tack för att ni tittat på Riks.